kanske loggen. Jag har inget att göra nu så jag tänkte göra ett videoinlägg. Och detta är mitt första så det kan inte bli så bra, men ja. Idag var jag i skolan och sånt. Och vi hade bara två lektioner. En matte och en svenska. Och på svenska lektionen så hade vi med slöjd. Och ja, hon är helt konstig för hon typ tror att jag inte kan göra någonting själv. Så ja. Sen så hade jag ställt Sara hem och typ snackade om sak. Och ja, gjorde min sak. Sen stack jag hem. Typ käkade lite och sånt. Sen typ ja, jag tycker skulle jag egentligen ha service med Emilia idag, men jag har ju utgångsförbud så ja, det är inte så kul. På måndag, tisdag ska jag till min lilla hästis Dream, rida hon. Ja, sen vet jag inte riktigt vad jag ska göra med. Och sen så kan jag sluta dampa mig idag. I alla fall, ja, vad ska jag? Men ja. Jag vet inte vad jag ska säga mer så får se.